Ja, vi har ju varit ute på tågresa Stockholm till Palermo och köpte en väldigt massa kläder, bland annat den här. Och igår hade vi ju då releasefest här för våran sommarkollektion som vi kommer att ha här under en månads tid. Och det kommer en väldans massa folk hit. Vill du ha otroligt snygga?